Så då var det dags att ta en titt på hur det kan se ut när vi är klara med Qsmart 2. Vi kan ju börja med att faktiskt köra det här dbwebtest.02-kommandot. Och vi ser ju att alla kollar går igenom. Vi kollar de rätta taggarna på GitHub-repot. Vi skriver även ut vilket GitHub-repo det är som vi kollar emot. Det är ju det GitHub-repo som du har skrivit in i din github.textfil. Sen gör den lite kolla på det här temat som vi har skapat i Qsmart 2. Så det existerar och det finns en style.css-fil. Där vi då ser alla de olika modulerna som laddas in då. Alla de här kollarna görs ju mot studentservern, så viktigt att ni har gjort en dbweb publish pure. Mi eller portfolio, lite beroende på om ni vill ladda upp allt eller bara portfolio. Och vi kan ju från Qsmart 2 använda oss av publish pure i och med att vi inte vill att valideringen ska köras i och med att vi ju kör den själv. Och det kan ju se ut på detta sättet att vi kör npm run lint. Och där ser vi ju att allt går bra. En stor del av det att vi kör lint på eget sätt i det här den här kursen är för att vi också vill lära ut för er hur det skulle kunna se ut om ni skapar ett eget sidoprojekt och ni vill lägga till en style lint linta där. Och då har ni ju lärt er det i den här kursen, så det är ju positivt. Då har vi betat av lite av de här kraven som finns för inlämning. Vi har npm run lint, vi har sett att det finns ett style.css, vi är så där att det laddar in de olika här. Och vi kan ju även ta en liten titt då i config.yaml. Här ser vi ju att det är det här Qsmart 02-temat som laddas in. Det skulle kunna vara ett annat tema, om det nu skulle kunna vara så. Vi kan även ta en liten titt på då style.scss-filen. Det här kommer ni höra mig säga fel massor med gånger. Och det är helt okej, för det är många bokstäver i rad här som nästan låter likadant. Som ni ser här så har jag delat upp det i ganska många olika moduler. Det är något jag skulle rekommendera. Så till exempel att skapa en för headern som då innehåller de här 40 raderna. K att skapa en för footern som innehåller 17. Då får vi enkla, trevliga, små moduler som vi då kan ladda in i en style.css-fil. Och göra det enkelt för oss själva att överskåda, att få en överblick över det här. Något jag skulle rekommendera starkt är ju det här med att ha en trevlig variables-fil som man då kan använda. Jag har lagt in dubbla här. Det var ju lite onödigt. Så kan det gå. Det underlättar väldigt, väldigt mycket i Qsmart 4 om ni bara använder till exempel färger och typsnitt och lite sånt här från den här i variables-filen. I resterande delen av koden då får ni en fantastisk, mycket enklare resa i Qsmart 4. Så jag hade tittat lite extra på den här filen, lagt lite mer krut på att få in de här variablerna. Sen hade vi ett krav om att vi skulle, alltså självklart har vi kommit och taggat, det har vi ju gjort. Och sen är det här med att vi ska ha en omsida som finns med lite innehåll. Så då går jag till min sida, den ser nu ut så här. En header som vi definierar i header.css. Vi har footern som vi har ändrat lite på. Och sen har vi den här omsidan som vi har lagt till här. Jag var inne på colored.com och valde en av de här fördefinierade färgscheman som man kan använda sig av. Det blev så här. Och det var de variablerna vi såg där inne. Det är ett sätt att göra det på om man vill få in lite färg. Och det är något vi kommer att prata mycket mer om i Qsmart 4. Här skriver vi en liten text om vad det är för tekniker som används på den här sidan. Och vi ser ju att vi använder Pico CMS. Vi har en markdown-fil. De görs sedan om till HTML-sidan med hjälp av då ramverket och då vår templates som görs i Twig. Det kommer vi att jobba med ganska mycket i Qsmart 3, hur vi använder Twig på ett lite bättre sätt. Sen använder vi ju SAS och sen använder jag mig av ett typsnitt från Google Fonts och Fondasum. Lite sådär. Kan vi skriva en liten trevlig text här. I och med vi har även jobbat lite med det här med typografi och försöka få till det på ett bra sätt, även det här med vertikal rytm som vi jobbar med, så kan den här dokumentationssidan som jag tipsade om förra gången, där ni kan läsa lite om hur fungerar egentligen det här ramverket Pico SMS, CMS, var en bra sida att faktiskt testa det här med att man får till en bra
bra typografi. Och det ser vi ju att det är i alla fall tillräckligt bra skulle jag säga. Här finns en stor textmassa, det kan vara oftast var lite svårt när man får se att man har fått till ett bra typografi om man bara använder sån här kortsida. Det kan vara lite bättre när man har massa olika element. Så det är ett litet tips ni får den här se ganska bra ut. Här finns ju till exempel en tabell man skulle kunna vilja jobba med. Vi kanske skulle kunna ta det på en genomgång. Så vi ser hur vi kan styla upp det. Lite så. Få in den här vertikala rytmen. Sakta men säkert. Lycka till med Kursplan 2. Det blir erfarenheter med typografi. Det blir erfarenheter med då SAS. Jag hoppas att det ska bli jättekul. Jag ser fram emot det. Lycka till!